This house from Scotland, Andrew Caulfield. Round one. Bra Erik, bra! Bra början! Kom igen Erik! Lite närmare! Kom igen, du måste kontra, slå mer. Slappna av Erik. Kom inte stupande. Bra där, bra, nu rör det bra. Flyt på fötterna. Bra. Kom igen Erik, det är bra. Titta på honom. Kom igen. Använd din långa högerkrok nu. Bra! Lång höger, använd lång höger. Kroppen alltså, rätt till andra till kropp. Använd din höger. Erik, använd din höger. Titta på honom. Haka slag. Bra! Haka slag, Erik. Haka slag. Slappna av. Kom Erik, bra! Bra, där är jag. Kom Erik! Slappna av! Slappna av Erik! Han är inte så bra. Använd din bakre Erik, du måste använda din bakre. Använd din höger slag! Högerkroken, använd högerkroken mer. Ikke en paus, jag är där. Kontra honom där, bra! Slappna av! Du är spänd, slappna av! Du måste slappna av, Erik! Där ja, bra! Bra, bra Erik! Du tar i kapp nu, du tar i kapp! Kom igen Erik! Du tar i kapp, du hade två snabba poäng där! Där! Bra! En poäng bara Erik, det är en poäng bara! En poäng bara, kom igen nu! Hämta upp dig till lika nu! Kom igen Erik! Kom igen, slappna av, du är mycket snabbare än honom, du är snabbare! Kom igen Erik, du är snabbare, du är mycket snabbare än honom. Bra, bra! Lika Erik, du är lika! Du är lika! Bra Erik, kom igen! Du ser bra ut, du kommer ta honom. Erik, slå henne! Du är mycket snabbare än honom när du slappnar av. Bra! Kom igen Erik, slappna av. Fin boxning, det är bra, det är jättebra. Det är bra, frida det inte bara. Bra! Han har en upp Erik, han har en upp. Två upp Erik. Där ja, bra Erik. Där, bra kroppslag. Bra kroppslag, du fick en poäng där, han har en upp bara. Lura han och slå. Bra Erik, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen!
kontra den där. In på Erik! Passa i ramar! Kom igen Erik. Två poäng upp till honom. Lite snabbare när han missar dig. Kontra honom där. Bra där ja. Sikta lägre på honom. Kom med, tjock! Sikta lägre. Kontra honom där. Kom med, kom med, håll köp på. Kom med, kom med. Kom med, Erik. Kontra där, kontra! Du måste vara snabbare och kontra. Driver det inte. Var bara explosiv när du väl har läge. Vänta på läget. Vänta på läget och så sätter du dem. Du är snabbare än någon när du slappnar av. Du måste utnyttja det. Third and final round. Kom igen, tajt och fin nu bara. Bra, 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 bra! Kom igen! Kontra där Erik, så det mör ska du inte ta. Slappna av! Bra Erik! Ja. Bra Erik. Kom igen nu Erik. Öka tempot nu. Slappna av och öka tempot. Slappna av och öka. Stressa honom. Bra Erik. Snabba slag. Snabba slag. Svåra där Erik, kontra, du måste kontra honom också. Bra Erik! Kom igen! Bra Erik! Kom igen! Bra Erik! Bra Erik! Ta inte så många på gården, måste kontra honom, det är där du får poäng. Nej, jag har det! Jag har kom igen Erik! Det här är bra! Nej, bro! Vad fan håller på med dumma jävlar? Let's go work, Kenny! Kom igen, bra. Bra! Bra Erik! Där ja, bra, vad fan tryck! Vad fick domar! Bra Erik! Ja! Bra! Bra Erik! Kom igen, ta en poäng till nu! Slappna av nu, rulla, rulla! Rulla! Stå inte där med räta ben, vad gör du? Bra Erik! Bra Erik, där ja, bra! Där ja, bra! Kom igen nu Erik, kör! This time is 10-6 in favor of the red corner, Kenny Egan.